Då har jag en cirkel som är placerad som figuren visar. Då. Så Jag har en likbent triangel ABC och triangelns medelpunkt ligger mitt på hypotenusan AC. Så Där har jag den här cirkelns medelpunkt. Och Cirkeln tangerar kateterna A, B och BC. B, A, av Triangeln är 50 kvadratcentimeter. Hur stor är det? omkretsen av cirkeln? Så Det jag behöver veta det är radien på cirkeln. Så Arean på en triangel det är basen gånger höjden genom 2. Och Eftersom att den är likbent, den här triangeln, så är båda sidorna lika stora. Så vi kan kalla dem för... Vi kan skriva den här längden då till B. Så blir den där också då, lilla B. Så får jag b gånger b genom 2. Och det här var lika med 50. Så b gånger b, det är b i kvadrat. Det är detsamma som 100. Så b är lika med 10. Så hela den här längden, den är 10. Och hela den här längden är 10. Sen så har jag den här mittpunkten och den delar den här sträckan AC så att den sträckan är lika lång som den sträckan. Det betyder att den här sträckan är hälften så lång som den här sträckan AC. Så. Och så sen om den delar den här på den här hypotenusan på mitten. Så eftersom att den sträckan och den sträckan är lika lång så måste den här punkten då man förlänger den ner dela den här sträckan AB också i två lika stora bitar. Och likadant den här sträckan BC i två lika stora bitar. Så om hela den här sträckan BC är 10 då måste den här sträckan hälften alltså vara 5. Och likadant här om den är 10 så hälften den måste vara 5. Och det visar ju då att cirkeln har en radie på 5 cm. Och omkretsen, omkretsen, det är samma som diametern gånger pi. Och diametern det är ju dubbla radien. Så det betyder ju då, nu ska vi se, nu råkar jag skriva ihop det lite grann så här. så. Skriv så istället. Omkretsen diametern gånger pi, diametern var 10 gånger pi. Så svarsalternativ A här.